Cement, stål och stenhårda siffror är temat när Skanska öppnar böckerna och redovisar sitt tredje kvartal. Med oss här för att prata om murbruket håller ihop i Q3 är vd Anders Danielsson. Välkommen. Tackar. Vill du sammanfatta kvartalet lite kortfattat? Ja, om jag börjar med vår byggverksamhet så levererar vi väldigt starkt resultat där, och det gäller alla geografier, vilket är ju väldigt positivt. Vi ökar lönsamheten i alla geografier och vi ligger ju i marginalen väl över våra målsättningar. I vår bostadsutveckling där levererar vi fantastiskt starka resultat i Centraleuropa, så det är ju stjärnan i kvartalet för bostadsutveckling. Och däremot i Norden så ser vi en fortsatt svag marknad och som då påverkar försäljningen och då även lönsamheten. Vi ser lite ljuspunkter i vår norska verksamhet då på bostadsutveckling. När det gäller kommersiell fastighetsutveckling så ser vi positiva signaler i Centraleuropa, och både när det gäller investerare och potentiella hyresgäster. Vi ser också tecken på ljusning i Norden. Däremot i USA så har vi en fortsatt svag marknad, avvaktande investerare, och vi tar också en nedskrivning i ett fåtal projekt där som inte är kassaflödespåverkan. Och vår fastighetsförvaltningsportfölj på drygt 8 miljarder är väldigt stabil. Stabila kassaflöden, stabila värden, och vi har också en stabil uthyrningsgrad där. Så överlag är det en stark rapport. Byggmarginalen som du nämnde kom in på 4,2% över målsättningen. Hur har ni lyckats öka den och hur ska ni göra för att fortsätta hålla den på den här höga nivån? Ja, vi har ju legat på våra målsättningar över de senaste 4-5 åren, och det är ett resultat av den strategi vi la fast för ganska många år sedan, där vi har varit selektiva. Vi går för projekt där vi har en historisk lönsamhet, där vi med kunder som vi har också en bra track record med, och också att vi har rätt team på plats. Och det har varit framgångsrikt, och vi har kunnat till och med växa då i våra intäkter med en fortsatt hög lönsamhet. Så det gäller att behålla disciplinen. Det är nummer ett för att fortsätta hålla oss på den här nivån. Och det har vi alla möjligheter att göra, för vi har en väldigt stark orderstock idag, och som gör att vi kan vara fortsatt selektiva vilka projekt vi går in i. Du nämnde orderstocken. Orderingången landade på 39,9 miljarder, något under estimaten och lägre än fjol. Hur ser du på orderläget i kvartalet? Orderläget vår orderstock är på historiskt höga nivåer, och det så är jag väldigt confident i den. Och sen ser man på orderingången i enskilda kvartal så kan det vara lite slaget. Våran book to bid ligger ju fortsatt en bra bit över 100%, vilket gör att vi fortsätter ta in order i den takt vi producerar, och det är också en bra signal för framtiden. Vi har också en bra pipeline, och så att det är ingenting jag är orolig för, utan det kan slå lite i enskilda kvartal som det har gjort framförallt i USA i det här kvartalet. Ja, om vi ska prata lite om USA då. Många av era projekt har ju varit statligt finansierade. Ser du någon påverkan på offentlig-privat samverkan-projekten med Trump och nedstängningen av statsapparaten? Ja, vi har inte sett några tecken på det ännu. Det är någonting vi bevakar såklart, men alla våra projekt som är igång är finansierade, och de allra flesta kunder vi har i USA är antingen städer, stater eller institutioner. Så vi har begränsade projekt där vi har direkt mot federala myndigheter, även om det också förekommer. Så att än så länge har vi inte sett någon att det saktar ner, så att säga. Om vi ska prata transaktionsmarknaden då, hur upplevs transaktionsaktiviteten för kontoren i Europa och USA? Ja, vi ser en ljusning i Centraleuropa. Vi ser tecken också på ljusning i Norden. Däremot i USA så ser vi en fortsatt avvaktande inställning på transaktionsmarknaden. Få transaktioner ute i marknaden. Investerarna tvekar. Det är fortsatt lite för höga
långa räntor i USA för att det ska vara attraktivt, för att de ska trycka på knappen och investera. Så att, och det är någonting det kommer ta tid innan det går över. Så därför har vi fortsatt svaga utsikter där. EU-kommissionen uppskattar att investeringsbehovet inom energiinfrastruktur till 60 000 miljarder de kommande 5 åren. Det talar för goda utsikter på den europeiska marknaden. Hur ska ni rida på det här? Ja, men det är absolut vår syn också, att vi ser ökade möjligheter inom de sektorerna, och vi är också välpositionerade. Vi har en stark organisation på just anläggningssidan med infrastruktur i alla våra geografier. Så det här är någonting vi självklart ser som en stor möjlighet för oss, och vi positionerar oss också för att kunna vara konkurrenskraftiga i de projekt som kommer komma. Tack Anders Danielsson för att du gästade EFN Direkt, och tack till dig som har tittat. Om en liten stund ska vi prata snabb KPI här i studion. Missa inte det.